Vi sender nå lister litt til rettanløkt og badna søvna mjølbolle etter kjenta skalte noen Johan og Kallafire. Johan og Kallafire har vi sjølver gjørst alt faktisk. Ja, bortsett fra du som rekler vi gjørst. En affär skulle jag passa en hund för en man som skulle färra färrast till Afrika aldrig. Och så, där han skulle färra så kom han till mig med hunden och ödlo möbel och ting om det. Han var också invecklad att passa hunden. Så han är bestämt av mat som han skulle äta och han skal till te och han skal till vatten. Och han skulle bekar, hur snäck han skulle häva och vad klockan han skulle vara. Och så tar man kort med att nu så som Eisen tröstar en dunk, tror jag färgnar, så det här var också släv oljen i maten. Och han är en korv och ett teppe och tvär hundar rämmer till att gänga tur vid. En stutta, om man inte kan stutta en tur och länka rämmer, om man inte kan länka en tur och allt möjligt. Och det har också invecklat sig med att lära allt det som hunden skulle göra. Och så får man med nästa affärast. Och ta upp det vid att han har glömt att sagt att han går till hunden i att. Så vi drönde Europa allt möjligt efter honom. Vi röpte frans och snär och sånt. Och det var ägstens jag ringde man Jack Turvin och det visste vi skulle känna att så måtte vi toa med att nå och kunde också måtte släpa runt i honom. Ett kväll det har jag stått gjort nottra. Jag får göra sån gryträtt och så skulle jag föra jaunan så kunde jag mjöl ner i. Och jag stod rört i här och bötterna stod hukta. Och så var det en sån liten boll i mjöl som jag inte ville röra stå i. Så spurte en av gentene, «Hva er det hatt da?» Så sier jeg at det er mjølbolle. Så holdt vi dere under båren. Og han sier, «Hæ?» Jeg sier mjølbolle, så kom hunden under båren. Og ta funnet vi til det, at han et mjølbolle. Og så var det nek nemmere jeg passer på han. Så kom han rå på han og alt mulig. Og så kjørte vi en sang til han, som vi pleide jeg synes ikke. Så ble han alltid ordentlig glad for. Mjølbolle, mjølbolle, så här ska vi ha mjölbollen. Tackar ni bara att se det här. Mjölbollen, mjölbollen, vad är du? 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 Jag är vi. Mealbone, mealbone, where are you? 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 Well, I'm right over here. What up, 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 it's extremely difficult to be a meal ball. This I can assure you. Take it. Yeah, I'm here, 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 I'm here